Hej på er och välkomna till Star Wars Battlefront 2 här på min YouTube-kanal. Hörrni, det har hänt en hel del i Battlefront, det gör det lite hela tiden. Men jag tänkte vi ska först och främst prata om lite grejer som hände när jag och min brorsa Max spelade. Vi spelade co-op ihop, ni vet när man är fyra spelare och spelar mot bottar. Men den här gången spelade någon bugg så att mitt lag funkar precis som det var. Vi var tre personer i mitt lag mot bottar. Och av någon anledning så hamnade Mac i andra laget. Så han var med bottarna. Och jag vet inte hur det gick till. Det blev någon bugg. Så vi fick köra ett helt game mot varandra. Här får ni se ett litet klipp på det. Det står att vi är gruppade också. Aj! Men varför jag är då? Aj! Ja, det är skitskumt i alla fall. Jag vet inte fan hur det hände. Ni får jättegärna skriva en kommentar om det någonsin har hänt er. Jättekonstigt, jag har aldrig varit med om det. Men det jag tänkte gå in på nu är att det har kommit en ny game mode. Eller Ewok Hunt har funnits tidigare, men det har kommit med en ny karta. Det har liksom uppdaterats. Jag har inte testat än. Men det som är riktigt kul just nu är att det har kommit två nya skins faktiskt. Det här Farming Boy skinnet har ju funnits ute ett tag. Det var en challenge man var tvungen att göra för att få den. Det var ju, man skulle ju spela co-op för att få den. Men nu finns det även den här. Javan Ceremony. Ni vet, i A New Hope så har ju Luke de här kläderna på sig. Den kan man alltså låsa upp just nu genom att få 10 kills i Ewok Hunt. Så ni behöver bara spela Ewok Hunt. Få 10 kills så får ni det här skinnet. Vilket är skitcoolt tycker jag. Och den är riktigt riktigt häftig faktiskt. Jag gillar när han har blått lasersvärd. Istället för grönt som han har på den här. Jag tycker mycket bättre om den blå. Grönt är också fint, men jag föredrar blått. Ja, konstigt. Men i alla fall, Han Solo har faktiskt också fått ett skin. Javan Ceremony, den är ganska lik den vanliga. Det är vissa skillnader här och där. Men den är ganska lik. Den går tyvärr inte att låsa upp genom chans. Den måste man köpa. För antingen 40 000 credits eller 1000... vad heter de ens? In-game-pengarna. Crystals heter det så. Crystals heter det nog. Och även efter den här challengen är över så kommer man kunna köpa Luke skinnet för 40 000 eller 1000 crystals. Men du kan ju få den genom att köra challengen, så varför inte göra det liksom? Vi ska köra lite i Ewok-hunt, få se om vi överlever eller inte. Det här kommer bli läskigt alltså. Yes hörni, vi lyckades faktiskt hitta en match ganska snabbt nu. Det brukar kunna ta ganska lång tid på PC i alla fall, men det gick snabbt nu. Jag fick spela som en Ewok. Det är mitt i ett game! Och jag är lite osäker på om det här är den nya kartan eller om det är den gamla. För jag tror inte man bara kan välja karta. Den gamla finns ju kvar liksom. Nu vet, kommer inte jag alls ihåg hur det här funkar. Jag har inte spelat det här sen förra Halloween liksom. Så det här är ju faktiskt jävligt coolt. Kan inte han hugga när han är i luften? Nej. Alltså skitcoolt att man kan vara en Ewok. Jag tycker det är skithäftigt. Jag förstår att bilden kan vara ganska mörk för er. Jag ska försöka dra upp brightness i... Redigeringsprogrammet. Yes! Efteråt. Jag fick en kill. Gött. Då har jag bara 9 kills kvar så får jag skinnet. Vad gör alla grejer egentligen? Alltså det där är så coolt. Där får man lite så här boost på något vis. Antar jag. Vi borde faktiskt läsa oss till vad alla gör. The Ewok throws the punch whistles. Hunter's instinct. Ewok throws... Ewok's intuition of all that inspires him. Giving him damage resistance and improving his attacks for shorter. Okej. Okay. Så här ser jag genom väggar och skit. Ja, okej. Okay. Och på Q så kan jag även kasta stenar. Så som vanligt har jag varit tvungen att stänga av musiken i spelet. För att ni vet ju, Battlefront Star Wars, det är Star Wars musik. Och då blir jag copyright strikad. Det där var jättenära ju! Nej, jag träffade tydligen. Nej, kom igen, spring efter den då! Yes, jag fick den sista! Då blir en ny runda, fan vad nice, det var kul det. Victory! Så i vanliga fall hade det varit episk musik här. Men jag har varit tvungen att stänga av den. Tyvärr. I wish att jag fick använda Star Wars musik. Men det får jag inte göra. För då kommer Disney och Lucasfilm som bara... No. Du får inte använda våra musik utan våra tillåtelse. Och jag bara... Men hallå. Jag gör reklam för ett spel. Skärper. Alltså. Det här spelet är så bra nu för din. Måste jag verkligen säga. Till er som har varit lite så här... Är det där spelet verkligen så bra? Ja, det är bra. Jag lovar. Det är riktigt, riktigt bra. Nu hoppas jag att jag får spela som en Stormtrooper. För det är ju så man är... Det är typ en eller två Ewoks i början. Och så blir... och resten är Stormtroopers då.
Och när en Ewok dödar en stormtrooper så blir den stormtroopern en Ewok. Och ja, och stormtrooperna ska försöka överleva och försöka ta sig härifrån. Ska överleva i x antal minuter, då kommer ett skepp, då ska de ta sig till det där skeppet och åka härifrån. Det är inte svårare än så egentligen. Ska vi komma in i nästa game eller? Ja, tack. Nu börjar det landa. Research Station 9. Nu kommer vi nog in i den nya kartan, skulle jag tro. Och jävlar! Jävlar vad mycket hopp han hade! What? Jag högg han 3 gånger, men han överlevde! Ja, det är jag och en till Ewok. Shit, det här kan bli svårt. Det här kan bli svårt nu alltså. Men det blir ju lättare ju fler lyckas döda. Det här är alltså den nya mappen. Så ni vet. Lyckades han? Nej. Jo. Jäpp-näpp! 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 Fan! Det här är jättesvårt nu. Nej, jag har fått uppdateringen. Fan också. Det här är svårt alltså. Det är... Oh, Jesus. Jag fick ju kill så lätt innan, tycker jag. Men... Jag vet hur det är att spela Stormtrooper i det här läget. Så hör man det där ljudet, då blir man rädd alltså. Aja! Ah! Jag är mer damage i ryggen, ska jag tro. Där fick jag killen alltså. Jäpp-näpp! Jäpp! Fan, de springer ifrån mig ju! Jäpp-näpp! Jäpp-näpp! Nej! Han såg inte. De springer bara runt i cirklar. Det är så att de kan hitta en typ transmitter, tror jag det kallas. Och då använder de sig av den. När de väl hittat den. Det kan vara ganska svårt om jag fattar rätt. Men när de använder sig av den så... kan det bli så att... de kallar liksom på det här skeppet. Så får de hjälp lite snabbare. Om jag fattar rätt. Behöver de inte vänta riktigt lika länge. Den gör ju faktiskt damage den här också. Nu då. Nej! Han borde varit låg. Ja, 46 HP. Jäklar. Alltså det här är svårt. Det är mycket svårare än vad det ser ut. Men som sagt, ju fler vi lyckas stöda, ju fler... vad heter det? Teammates får vi också. Alltså gud. Så creepy alltså. Nu då? Nej, alltså det är folk överallt! Kan ni sluta teama eller? Det är ju jättesvårt att vinna när de håller ihop så bra. Och de springer ju ifrån mig dessutom. Nu har... Vad fan, nu har folk gått upp mig i stats. Vad är det för stil? Det är ju faktiskt inte okej. Okej, nu är jag lite starkare en stund. Kasta den här på han. Ja, han borde vara körd alltså. Du är körd, bror! Nej, alltså så klarar han sig. Alltså han backar typ snabbare än vad jag springer framåt. Det är jätte... Alltså jag kommer inte ihåg att det här var så här svårt som det är nu. De kanske har gjort det lite svårare för Ewoks. För förut tror jag att det var... Alltså nästan omöjligt för... För, vad heter det... Stormtrooperna att vinna. Verkar inte riktigt vara så längre. Det är väl bra i och för sig. Okej, man kan liksom verkligen gömma sig. Du kan inte röra mig när jag hukar mig. Kolla, de är verkligen in hög allihopa. Och du spassar ut totalt. Alltså, det här är jättesvårt! Alla håller ihop som en jäkla klump. Då blir det skitsvårt att komma in då. Alltså, va? Kolek Pearl har jättemånga kills. Det måste han ju ha fått som en stormtrooper, känns det som. Annars så känns det ju ganska sjukt. Nu då? Träffar jag? Ja, det gjorde jag faktiskt. Nej. Hur mycket ammo... Har du? Alltså kolla, han backar ifrån mig! Hur ska jag komma ikapp han då? Det där blir jättesvårt. Han backar liksom ifrån mig. Fast vi var 2 pers på, men det gick ändå inte. Alltså så creepy. Ja, han dog. Alltså... Det här var inte jättekul hörni. Ärligt talat, jag har fått en... Hur kan jag ha fått en kill?
Alla andra har gått om mig, men det måste ju vara stormtroopers som har gått om mig. Det måste ju vara så, för de borde inte ha fått så många kills. Då borde ju ha vunnit för det här laget. Vart är alla nu då? Sitter de och gömmer sig i grottan då, fegisarna? Får man inte göra. Åh, jag fick en kill med granaten! What? Det gör väl lite damage alltså. Åh nej. Aj, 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 aj. Använd era fuskvapen sådär va? Nu är det bara fyra kvar. Och han har så många Ewoks mot sig. Jag vet mina grejer ska... Åh, nu då. Nej, så blev det sist. Jag gjorde typ allt på han ju. Jag gjorde jättemycket damage. Hur fan taskigt. Jag gjorde jättemycket där ju. Vart har de gömt sig nu då? Det känns som att de har gömt sig i grottor och skit, men... Jag ser inte människan. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart. Nej, och kolla, nu kommer skeppet här. Nu måste vi få koll på de tre sista som är kvar. De håller ihop alltså. De håller ihop. Mindre bra för våran del. Nu då. Flashad. Ja, jag träffade. Nice. Åh, aj, aj, aj. Kom igen, dadan. Bra, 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 bra. Här igen. Hå! Yes, jag fick killen. Yes, vi lyckades. Och så landade skeppet precis. Precis när vi lyckades. Jag tror vi tar ett game till. För jag vill jättegärna testa Stormtrooper också. Jag vet inte om jag kommer lyckas bli det, men... Hörrni, av någon anledning så blev jag faktiskt Ewok igen. Det är jag och en till. Mot 17 pers. Nej, 18 pers till och med. Herregud, hur ska vi lyckas? Som tur är så blir ju faktiskt de andra också Ewoks när jag dödar dem. Så annars hade det ju varit omöjligt, känns som. Nu är det lite Fortnite-känsla här. Krypa runt över dem så här. Oh! Ja, det där var riktig, riktig fail. Det där var inte alls min tanke, alltså. Jag ber så mycket om ursäkt. Alltså, jag kollade nyss. Jag behöver bara 5 kills till i den här game-moden. Så har jag fått ett skin som är värt 40 000 credits. Helt gratis. Så det är skitkul att de gör på det viset, kan jag tycka. Så kan du sluta hålla ihop så jävligt. Aj, han såg mig. Han vill jag döda. Han vill jag jättegärna döda. De har ju sett mig, de jävla. Nu då. Nej! Oh, jag dödade han! Va? Ja, bra! Vi dödade varandra! What the hell? Alltså, flashbang och så många hugg. Det krävs mycket om man ska döda dem framifrån. Nej, var det som satt i trädet? Nej, det måste vara till teammate. Jag tror inte stormtrooperna kan sitta i träden. Det har varit... Jo, fan. Han är ju där uppe. Hur? Nej, det var han inte alls. Han var bara högre upp än vad... Vad jag var. Nej, va? Är de i träden? Jag är lite osäker nu alltså. Men kan ni sluta hålla ihop så bra? Ah, miss. Total miss alltså. Åh nej. Vänta, där är någon sån här fälla. Kan någon gå in i dem? Jag tror det. Alltså, kan ni sluta hålla ihop så bra? Nu börjar lite skraja här. Han såg mig direkt. Gjorde han. Han med. Alltså, vad fan? Jag landar på marken så dör jag direkt. Det blir jättesvårt. För när de håller ihop så där, alla springer stor klunga. Då blir det skitsvårt. Det är klart det är smart av deras... alltså, det är bra för... jag hade gjort samma sak, liksom. Jag tror typ att vi får... Ja, precis. Döda dem med de här flashbangsen. Där har vi en. Hatta, hatta. Fan, så stack han precis när jag... Nej. De ser... Gud, vad de campar! Bra där! Kan man emota? Ja. Fy, vad fegt av dem att stå så där. Nu då. Ja, vad fan. Han tappade... Alltså, han är ju nästan fullt HP. Det är ju skitsvårt.
Tråkigt att de har gjort att bara sitta och campa i en grotta. Det tycker jag inte man borde kunna göra överhuvudtaget. Det är inte alls lika kul. Det ska ju vara läskigt för stormtrooperna tycker jag. Alltså kolla vad de håller ihop. De håller ihop jättebra. Åh, jäpp. Alltså gud vad de har hittat updates nu. Massa granater skit. Jag har bara 3 kills. 2 kills nu med. 3 eliminations. Jag vill ha 2 till alltså. Eller vad säger jag? 3 till. Eller vad blir det? Ja, jag vill ha fler i alla fall så jag får skinnet. That's why we play this right now. Det är en kul game mode oavsett men. Nu då. Nej, han såg mig. Fan. Fast du är sämst! Du är sämst! Du är sämst! Du är sämst! Det var inte jag som dödade han! Det var inte jag som dödade han! Visst var det inte det? Nej. Nej, det var inte jag. Jag fick bara elimination. Fast det kanske är det som räknas. Jag vet inte. Det var jag som gjorde all jävla damage på han ju. Fan. Oh, nej, vad händer? Gud vad många Ewoks vi är nu. Jäpp. Där borta är de. Det är 2 kvar. Gud vad han får springa nu. Det är 1 kvar. Ja, vi lyckades ta det. Hörrni, jag tycker definitivt att ni ska testa det här gamemodet om ni har det här spelet. Så ni kan låsa upp Lukes nya skin. För alltså även om ni själva kanske inte tycker att skinnet är jättesnyggt. Det är ingen favorit för mig, men jag tycker om den. Så det är ändå ett skin värt 40 000 credits. Så det är helt klart värt att köra det här så här, ett par games bara för 10 kids. Det är faktiskt väldigt kul också. Speciellt om man spelar med en kompis, det vet jag. För jag och lillbrorsan spelade en hel del förra Halloween. Men tack så sjukt mycket för att du kollade på den här videon. Vill ni se mer Battlefront, tryck tummen upp, kommentera. Och så får ni jättegärna prenumerera på min kanal. Om ni inte redan gör det så får ni ha det skitbra. Så här förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött nu, hej då!